Kristus är uppstånden! Ja, han är sannerligen uppstånden. Vi befinner oss vid sjön Magelungen, ungefär 5 minuters promenad ifrån Farsta strandkyrkan. Och här finns ett lugn vid vattnet, samtidigt som det pulserar av liv, både här under vattenytan och i naturen runt omkring. Varje år kommer våren tillbaka med en sån kraft. Och jag tänker att det är uppståndelsekraften. Samma kraft som Maria från Magdala och den andra Maria som var vid Jesu grav fick ta med sig från det besöket. De gick dit för att ta hand om Jesu kropp. De trodde att han var död. Men när de kom fram till graven så var den tom. Kristus var inte där, för han hade uppstått. Och vi får ta med oss uppståndelsekraften i våra liv och lita till löftet som Gud har gett oss genom Kristus. Att vi inte ska vara ensamma, utan att Gud har lovat att vara med oss alla dagar. Vi får be. Gud, tack för att du förnyar världen och ger oss del av det liv som aldrig dör. Fyll oss med uppståndelsens kraft genom Jesus Kristus som lever och verkar med dig och den heliga anden. Från evighet till evighet. Amen.